Ta nog ett försök sen. Sen, sen. Det är lugnt. Halv, det är så, när det går så lite halvdant. Då är det så här skönt om man väl. Inte börja med det där wrestlingmoset. Få dålig timing för min healer. Jag har ett jävla gasmål där. Jag ska bara... Oh, damn! Det är så här skönt att se ingenting. Det är totalt jävla mörker! Jag ser en jävla fläskig stjärt. Jag är för dålig på det här, eller? Jag brukar hoppa upp. Aj då. Ja! Boys, det tog mig där till slut. Learn by getting good. Det är ungefär där jag är. Det är skönt att det inte är så lång run back i alla fall. Orättvist. Cha-ching, cha-ching. Du ser ingenting igen. Nu blir wrestling moves. Han får knuffa på mig. Ser ingenting igen. Flyt den här gången.
Ja. Fan, glömde jag blocka. Nu blir jag girig. Ja, så nu. Bam! Boom, shakalaka. Beefcake! Hello, nice! Det är ändå 7 och 7. 9 och 5 kostar ju... Nyckeln. Det är en väg ut här. Först ska vi hoppa in här och kolla på den här. Come to Orgis, my child. Yes. Hands in my embrace. Oh, may your flesh sustain my divinity. Bless you. Bless you. Bless you. Håller han på äter? Vi skulle ju kunna sätta en blomma här, men det känns ju så konstigt när det är så pass nära en sparplats där uppe. Blomma. Vi plantar... Ja, du ser. Perfekt. Just det, vi har ju något ställe till där. Jag tänker så här, vi har ju där nyckel behövs. Sen var det ett ställe där man behövde gå igenom vattnet ner som jag dog på som inte heller utforskat. Så vi har ett ställe till som vi inte har ordentligt utforskat där. Jag vill att jag ska plantera här igen, men jag tänker inte göra det. Och här går det... Precis. Det känns så att varje gång de har valt... Ja, nu har vi ingen val ändå att hoppa och byta värld här. Och jag skulle vilja... Inte gå in i Umbral-världen. Med tanke på att jag inte har någon healing på det sättet så... Det finns ingen... Gårdskap faktor vi har här. Kärmen här. Onwards you march, eh? Här. Här. Oh.
fanns en plats till slut. Det var ju det jag hade på känn, att du inte skulle behöva använda någon blomma. Hoppas inte du gick. Nej, tja. Onward you march, eh? I hope it's not for any kind of glory, because you won't find a sniff of that in Mornstead. And certainly I hope it's not in the name of the hallowed sentinels, because take my word for it, they're no better than the Rogar. I've got many a scar to prove it. Okay. Whether you've embraced Umbral or struggle against it is none of my concern. Power is a sweet temptation, and the lamp will grant you that, sure enough. But don't confuse that with loyalty. Still, I'll not deny. I owe Umbral for giving me what it did. So the vestiges will be minded as long as I'm able. As long as you be able? Eh? Name's Byron, by the way. Hello, Byron. I'll be around. Always am. Name's Byron. Name's Byron. Det står någon i vattnet där. Det är djupare och djupare. Det här borde vi klara av. Det är inte för djupt. Det är många dörrar som vi har stött på än så länge som inte öppnas från där hållet. Och så ska man bara komma ihåg var de här dörrarna är någonstans. Det gick ingen vidare. Jag tyckte jag hörde något. Träskmonster! Upp. Lugna puckar än så länge. Jag vill ju inte för långt heller här. Jag vill inte riskera mina... Jag vill inte finna... Jag vill minimera min risk över att... Vi får ta den passagen sen. Nu kör vi på torra land i rätt värld. Minor fire soul. Nu kommer de. They smell blood. Ligger där och badar, vet du. Hade du på känn att det skulle ske någonting med dig? Vi är ju med nästa badare den här också, ju.
Whoa! Våga till lågen där. Tjena! Goat! What's up? Nej. No, no, no. Hur står det till då? Ikväll. Jag testade Utopia för inte så himla länge sedan. Det var typ säsong 86 eller något sånt där tror jag då. Det kändes inte riktigt samma grej som det var en gång i tiden. Nej, alltså. Det kändes bekant men ändå främmande om man säger så. Det var ett spel för sin tid om man säger så tycker jag. Här skulle vi kunna plantera blommor. Och nu vill jag ju bara egentligen tillbaka här. Där är det djupt. Nu har vi mina 9000. Det är bra med reaktioner ibland. Det var ju, vad hette förut? Fire, svirvler, någonting som var ägare av det där förut. Vi kommer ju få fler sådana här, så det är väl bara... För upp den där. De verkar inte vara ägare längre. De hade ju rätt schysst sån här fantasy hockey också. Alltså du har valt att kliva in här nu. Det var du som hade sålde själva. In Radiance Judgment. Var det? Var det som did Zelda key. Var det någon som, jag såg en, det var någon som sålde nyckeln. Hej, purchase. Nu. Bra om man går in i rätt meny här. Pilgrim's Purge. Pilgrim, Map of Beld Rise. En karta på köpet också. Hollow Knight Helm. Just det, lite yngre. Encumbrance börjar bli lite hög där. Ja, men jag tycker det är kul att det ändå håller igång. Vilket betyder att det ändå är ett gäng som spelar det där spelet liksom. Och nu börjar jag tänka på, vart finns nyckel? Eller nyckel, vart vi använder nyckeln. Jag tror det var... Börja här. Ja, ah, precis. Du får börja prata norska så att du inte blir dräpt. Vi har hittat fler än en dörr i alla fall. Fuck are you? Åh, oh, ni var fler än en bara. Okej, okay, du var den där liran. Okay, kom igen då. Oh, hej. Oh.
Jag trodde inte att jag skulle bli dräpt. Utan jag trodde att han skulle ha blivit stäger där förra gången. Ja, det där var ju bara uruset. Så slog jag i väggen och så blev jag helt ställd. Det är helt bizarrt det som skedde igår alltså. Ett tydligt rasistdåd mot svenskar i Belgien. Det är helt bizarrt. Ah, vad har du reagerat på idag? Vad ska vi kolla på det här innan jag spelar vidare? Attans bondlurkar. Ja då, just det, de dräpte ju honom sen, ja just det. Han var ju på något fik där. Oj du, vilken jävla forward motion du hade där. Var det lugnt, jag ska döda din vän här bara. Är han dräpt eller? Gick han och la sig någonstans? Och där stod han. Tja. Kan du inte bara vänta typ en tiondel sekund till så hade jag dödat din vän? Nu då? Oh, jävla långsam heal. Nu är det kört igen. Det är inte så jävla knepen då. Vi ska in på insidan där. Vi har ju att recover mina små själar. Det var ju synd att vi inte kunde köra där innan. Jag trodde bara att det kanske skulle komma så långt ifrån. Den där är ju jävligt otäckt. Du har ju så mycket hälsa överlag. Okej. Det blir en runaway här. Vi får döda den där jäveln igen om det finns, om han dyker upp. Känns som att jag... Han står där igen. Nu är det galler där. Bankar för att komma in. Jag tror jag gör så här då helt enkelt. Så. De ög mig in istället. What?! Det där var ju en jävla luring! Vilket jävla as!
Det var ju stört skön, ja. Och där gillar jag. I like it. I like it. Ja, då ska vi veta om att det var ingen item loot där, utan... Det ser ju liksom, även om man går in i Umbral här så verkar inte... Oh no! Jävla skit! Bye bye! Trevligt att råka sig sammans. Vi syns på julafton 2028. Jag ska inte in i Umbral World. Vi ska undvika den. Det är där jag dör. Jag tänker också på att jag ska... Vi funderar på nu. Nu när vi har nyckeln. Vi vet vart i alla fall en dörr är. Nu fortsätter vi i framåt istället. Här. Börjar om på området här. Fokus igenom det där. Och jag tror faktiskt... Varför? Det triggar du igång? Du triggar inte igång här, du tappar det här. Men vad är det som är här du gillar? Jag tänkte bara om de visar att något håll. Vi hoppar in i Umbral World här i alla fall. Har du skapat ett klipp över att jag nu har gjort bort mig igen? Okej. Det ser inte ut som att jag kommer att överleva det fallet i alla fall. Då känns den här lilla första partiet avklarat. Name's Byron. Ja, hej Byron. You talk funny. Mög rakt in i döden. I sneaky tänkte jag vara. Aj, aj, aj. Sket sig som mordbränna. Lite lättare mobs här, så det känns som att det som vi köpte nyckeln för var
lite, vi kör lite längre fram när vi fått upp en level eller två. Lite för långt fall fortfarande tycker jag. Det ser ut som att det är små penis, eller jag höll på att säga, men det... Det värsta med när man använder den lyktan är ju att kommer någon från den dimensionen, Umbral, och bara petar på en, då skiftar man värld. Det är liksom lite... Nej, var det? Nej. Kommer den andra killen. Nej! Han stod förstelnad och bara väntade på att få träffa sin skapare. Jag tittar på den sen. Vad är det för litet otrevligt klipp du skapat på mig? Här var vi då. Nu ska vi se. Nu ska vi in i Umbral World. För vi har ju vår lilla sparplats. Så har vi gått igenom ordentligt där. Så, vi bara... Angel's axe. You got my axe. You got my bow. Åtställer vi bara. Boof. Lugnt försiktigt här. Ska vi inte ta några onödiga kills, death, destructions of future wives? Jag tänkte inte på att det var ett rätt skönt ansikte rakt framför dig. Det är inget djupt. Djupt. Jag vill inte in där i djupt. Nej, nej. Att det var tre stycken där, det strunt jag i. Åh, där kommer landkrabban också, höll på att säga. Yo, Froggy! Ja, kommer du också.